som ska lyssna på Socialdemokraten och Sveriges utrikesminister här ikväll. Jag är ordförande i kommunstyrelsen i Malmö. Stolt ordförande för kommunstyrelsen i Malmö. Malmö är en stad med 336 000 invånare och vi representerar tillsammans 182 olika nationaliteter. Det är nästan ett helt litet rätt. Och att vi är en av världens mest globala städer gör att det är väldigt, väldigt tydligt, tror jag, för oss alla, allihop, är så att vad som än händer runt om i världen, vad det än händer, så påverkar det Malmö eller någon av alla Malmöbor. Och jag tycker det är lika viktigt att tänka på att allting som vi gör i Malmö är också med och påverkar hur världen utvecklas. Och jag är riktigt, riktigt stolt över det engagemang som många Malmö visar. Och jag vet att utrikespolitiska frågor berör väldigt många. Engagerar, skapar debatter, är frågor som vi tycker är viktiga att påverka. Och det är med stolthet jag idag ser att vi har en regering som bedriver en stark feministisk utrikespolitik. Som vi har en utrikesminister som överallt i hela världen kämpar för att både lyfta tjejer och kvinnors rättigheter. Skapa bättre villkor runt om i världen. Och på olika sätt har sett till att Sverige är en stark röst i världen. Jag är stolt och glad att vi ikväll har Sveriges utrikesminister Margot Wallström på scen. Låt oss hälsa henne varmt välkomna. Tack så mycket Katrin, kära Rosengårdsbor och Malmöbor. Tack för att jag får komma och hälsa på här. Det var ett tag sedan och jag har berättat att jag för länge sedan besökte Kryddgårdsskolan. Och Rut Båt som då var rektor för den skolan och gjorde ett fantastiskt arbete här. Tack för att ni vill komma och lyssna en stund. Det är någon som har sagt, en fransk filosof, att uppmärksamhet, det är det viktigaste och mest sällsynta uttrycket för mänsklig generositet. Så nu är ni generösa. Och jag är djupt ödmjuk inför att ni vill lyssna på mig. För det här politiska samtalet är ju viktigare än någonsin ett valår. Men det är alltid viktigt att se till att vi får tala fritt. Att vi är med och väljer våra politiker. Och att vi är med och formar det samhälle som vi vill ha. Så även om det här politiska samtalet måste pågå varje dag, så är valåret någonting särskilt. Sen är det också ett speciellt valår. Larmrapporter, klimatrapporter, en orolig omvärld finns varje dag närvarande på mediernas rapportering och i våra mobiler. Och jag brukar säga att världen, och det upptäcker man som utrikesminister, är både hemsk och underbar på samma gång. Klimatet, vi har nu varit med om det varmaste året någonsin. Och några tidigare år har också varit rekordår. Men det är helt klart att klimatförändringarna, vi har fått en försmak av dem. Vi vet också att den biologiska mångfalden på den här planeten är hotad. Och vi uppskattar att se en blåsippa eller en noshörning. Men vi kan vara de sista som får se de varelserna och njuta av dem. Barnbarn och barnbarns barn kanske aldrig kommer att få se de här varelserna. Vi har redan utrotat hälften av jordens ryggradsdjur. Så det är stora och oroande händelser i världen. Sen har vi de militära hoten från kärnvapen och kapprustning. Och vi har autokraterna som styr, jag kallar dem så, de här mäktiga männen, för tyvärr så är de allra flesta män, som samlar makt.
och befäster sin egen makt med det ena efter det andra beslutet.